Hej, det är vi som är Plug Online. Jag heter Love Janevall. Utöver mig så består teamet av Kevin Kolodov, Niklas Odén, Andreas Lundblad och David Wenström. Vi erbjuder en tjänst för att tillgängliggöra utbildning. Huvudfunktionen ger användare möjlighet att spela in, redigera och publicera en föreläsning i filmformat direkt på webben. Vi kommer lyckas därför att vi har ett riktigt bra team med den kompetens som behövs för att genomföra det. Vi ser ett ökande behov av en sån här typ av tjänst och vi har ett starkt kundintresse och har redan 400 filmer innan vi ens har lanserat tjänsten.